Tjena, Mike of Hearts. Og fy faen, var det bugger? Det bugger det med norsk. Norsk. Ja, fast det tror inte jag kommer ni kommer höra han på videon. Men så det är lite synd tycker jag. Och idag oj, vad har jag inte? Ska jag visa Silius server och IP:n är det som står där. Pausa videon och så kan ni kolla på den när man står. Ja, vad är det sig? Nej. Jag pausar. Det här är min kompis. Det är mitt nya skin som jag har gjort. Jag kan slå honom och komma undan med det. Ursäkta. Nom, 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 nom. Gott, gott. Nej, det var fult. Haha. Jag ska ta sikte med tre pilar. En från eld. En från vatten. Och en från Ahmoli Baba. Min pil. Och en från Ashmoli Baba. Haha, ninja man, does whatever. Och jag har P-client som vanligt. Papara, tatara, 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 tatara. Jag behöver pilar. Wop. Men jag behöver pilar. Ska vi skjuta Sixten? Okej, vi skjuter inte Sixten. Vi skjuter Valdemar. Jag visst, cake här, Valdemar, cake om du vill. Okej, då åkte upp. Jag sprider kapp dig! Vi kan alltid kul med någon som är inne på servern. Ja. Åh, oh, freeze frame. Yes! Vi lyckades, tittare. De få tittare jag har. Vi lyckades döda Valdemar. Åh, oh, kolla pilar. Okej, okay, vars är Valdemar nu då? Jag ser hans namn. Jag får flyga. Nu ska vi snipa Valdemar. Sixten, jag kommer. Okej, speedack! Sixten, jag kör race, men Sixten vinner. Jag slår pilar. Vars är han? Och där är han!
Okej, nu buggar det. Pausa videon här så jag kommer in igen. Tjena alla Bertillas igen. Och nu har jag joinat serveren. Åh fy fan vad bogigt. Är du med på krig, Sixten? Är du med på krig? Just det, det kan jag få. Lite kokt porkchop ska alltid sitta fint. Jag eller Sixten? Vem du snackar med just nu? Jag inte förstår. Vad står det? Åh, gris, jag samlar sig militär. Ja, nice. Men jag då? Vad man? Jag ska flyga till dig. För att... Nej, jag ska inte flyga till dig, utan... Hej, Ville! Six är på väg till dig. Ja! Skjuter du mig? Sixten, ett tips. Skaffa ett svärd för närstrid. Jag är här. Nu kommer jag ta han. Hej, Valdemar. Flytta upp. Alltså jag bugg. Va, Valdemar? Sixten döda mig inte. Paus. Så. Okej, nu ska vi ha disco. Så jag pausar tills vi är där. Eller vi kan köra lite vanligt sen. Eller först nu. Okej, nu ska jag pausa videon. Ses sen! Okej, det blev inte idé just nu. Eller det kommer bli idé om ett tag, men... Här är... Sio Leo som bygger någonting. Ja. Okej, nu ska vi, vad ska vi göra nu då? Vi kan använda melee attack. Nej. Nej. Ja. Det är jag. Ja. Ni... Melee!